praying with anticipation. Att be med förväntan. I mean, when we're pursuing God, everything can happen. När vi jagar efter Gud då kan allt ske. Yeah, only the good stuff. Bara det goda. I mean, God doesn't give stuff we don't need. Gud ger inte sånt som vi inte behöver. He's not going to give us stuff what would damage us. Och han ger oss inte någonting som förstör oss. He will only give us the best. Han kommer bara ge oss det bästa. Let's go to another one quick. Låt oss gå till en annan snabbt. Acts 13:2. Apostlagärningarna 13:2. We learned that when the church leaders of the church of Antioch worshipped God and prayed and fasted, the Holy Spirit spoke to them. Det var församlingen i Antiochia som bad och fastade och Herren talade till dem. And told them to send out Paul and Barnabas to go out to the mission trip. Och sa till dem att avskilja Paulus och Barnabas och sända ut dem till missionsfältet. The church leaders of the church came together to pray. Församlingens ledare kom samman för att be. And God spoke. Och Gud talade. How many of you want to hear God speak? Hur många av er vill höra Gud tala? Don't forsake your prayer meetings. Så överge inte då era bönemöten. You know what the problem is? Vet du vad problemet är? I mean, this is a problem I've seen in my country, the Netherlands. I've seen it in Germany, in Austria. I've seen it in the United States. Det här är ett problem som jag har sett i mitt land, i Österrike och i USA. I have not talked to your pastor. Jag har inte pratat med er pastor. And I haven't been along enough down here Och jag har inte varit här tillräckligt länge to know if the same thing happens here. för att förstå om samma sak sker här. But this is what I experience. Men det här är vad jag upplever. Many times when there are prayer meetings, Många gånger när det är bönemöte there's hardly nobody there. så är det knappt någon där. Yes, maybe the pastor and his wife. Pastorn och hans fru är kanske där. That's why she get paid a big bucks. Därför får hon stora kovan. Eller tjänar hon mycket pengar. And maybe a grandma and a grandpa. Kanske en farmor och en farfar. And of course the children, because they have nowhere else to Och så go. barnen förstås, för de har ingen annanstans att vara. But that's about it. Men ungefär det. And it happened that pastors are going to pray and seek God. Och så när en pastor ska be och söka Gud. And God is still faithful. Så är Gud fortfarande And he starts speaking to the pastor. Han börjar tala till pastorn. And start giving pastors new vision, new revelation. Börjar ge pastorn nya visioner och uppenbarelser. And then pastor comes down on Sunday morning in the church. Och så kommer pastorn söndag morgon till församlingen. And he's so pumped because you heard God speak. Och sen så uppumpad därför han hörde Gud tala. And he's going to tell them, oh, but God said so, so, and so, and so. Och så vill han säga, det här sa Gud och det här. And this is going to be so awesome and so wonderful. Och det här kommer bli så fantastiskt och underbart. And then the congregation Och så sitter församlingen. stares at the pastor like this. Stirrar på pastorn så här. And say, Och säger, I didn't hear nothing. jag har inte hört någonting. I didn't hear nothing. Jag hörde inte något. I mean, when God really said so, he's supposed to have told us too. Om Gud verkligen sa det så borde han då ha sagt det till oss också. And you know, I'm not going to move until God is going to tell Och me. jag tänker inte göra någonting för Gud säger något. I mean, he's a big God. Han är en stor Gud. He knows exactly where to find me. Han vet precis var han ska hitta mig. What really has the conclusion or the result Och så det som resulterar i that nothing more happens than that people getting frustrated with each other. är att ingenting annat sker än att människor blir frustrerade på varandra. And instead of seeing new revelations, new breakthroughs, Och istället för att se nya uppenbarelser och genombrott I see us getting more and more stuck så ser jag att vi blir mer och mer, vi kör fast mer och mer in that spirit of tradition, i en anda utan traditioner in that spirit of religion, och en anda av religion in that spirit of complacency. och i en anda utav att man Sleepiness. sömnaktighet. And why? Varför? Well, the pastors pray, Pastorn bad, but you weren't there. men ni var inte där. Yes, you were right. You didn't hear. Ja, det var rätt. Du hörde inte. And the truth is, you couldn't hear because you were not in the same prayer room as your pastor Och sanningen är den att det var för att ni inte var i samma bönerum som er pastor. or your elders or your deacons. Eller era äldste bröder och ledare. You want to hear God? Vill du höra Gud? Are you sure? Then I would say, Pastor, get a prayer meeting going.
And you make sure you're going to be there. Då vill jag säga, pastor, se till att det är ett bönemöte och att du For är God, där. for God will speak in such a way that you will know. Och så att Gud kan tala på ett sådant sätt att du ska veta. It was not just your pastor saying Att something. det inte var bara pastorn, att det inte var han Because som sa God will någonting. confirm His word in you too. Gud kommer då bekräfta sitt ord i dig också. Is that what you want? Är det vad du vill? No? Nej, Don't get so excited. bli inte så upprymd utan det. Let's go to the next one. Låt oss gå till nästa. I love this one. Jag älskar det här. It's found in the book of Acts, Det hittas i Apostlagärningarna, chapter 12. kapitel 12. It's a story where Peter was in prison. Där det handlar om Petrus som When you read the scripture, you find surrounded with 16 soldiers. och han var omgiven av omkring 16 soldater. And he was in jail, Han var i fängelset sleeping. och sov. He was sleeping against one of the prisoners. Alltså- One of the what do you call it? The guards. Han sov mot en av vakterna. I mean, he was sleeping. Han sov. It's kind of like the condition of the church today. Är det inte det ungefär som hur det är i församlingarna idag? He was sleeping. Han sov. However, it says in verse 12, from chapter 12, it says, but Mary, the mother of John, and many others were praying for Peter at their house. Men det står i vers 12 att Maria, där var man, i Marias hus som var mor till Johannes, där var man församlade och bad. What had a result that an angel of the Lord said, going into the prison to where Peter was at, Och resultatet blev att en ängel från Herren kom in dit i fängelset där Petrus var, who woke up Peter, som väckte upp Petrus. and Peter then woke up, picked up his coat, and then he left the prison. Och Petrus, han tog upp sin mantel och så gick han ut ur fängelset. The story goes on as when they came outside, he wanted to ask the angel a question. Och så går de ut och så vill han fråga ängeln en fråga. The angel was disappeared, and then he came to the conclusion that it was not a dream, it was right, it was truth. Och ängeln var borta och då insåg han att det här var inte något han drömde utan att det var verkligt. He then went to the house of Mary, the mother of John, where the other people were praying. Och han gick då till Marias hus som var mor till Johannes där de andra var församlade och bad. He knocked on the door. Han knackade på dörren Servant girl said, who's there? och tjänsteflickan hon sa, vem är där? And Peter says, me, Peter. Och han sa, ja det är Petrus. The girl got so excited she forgot to open the door. Och flickan hon öppnade dörren. So went to the others. Så gick in till de andra He said, Peter's in the door, Peter's in the och sa, door. Petrus är vid dörren, Petrus är vid dörren. And they said, oh, it must be his Och de ghost. sa, det där måste vara hans spöke. Hans ande. Funny story, huh? En lustig historia. But anyway, Peter kept knocking. Men Petrus han fortsatte att knacka. And finally he came in Och så kom in and slutligen explained what had happened. och förklarade vad det var som hade hänt. What was the key? Vad var nyckeln? Prayer. Bön. Mary, the mother of John, and many others were praying at her house. Maria, Johannes mor och de andra bad i huset. Now, we can ask a question of, okay, how does it relate to us? Och vi kan fråga frågan, vad har det här med oss att göra? You know, all the prisoners we know in prison, they are the ones who deserve to be there. Alla de som är i fängelse, det är de som förtjänar att vara We där. don't want them to get out. Vi vill inte att de ska komma They're ut. bad. De är ju dåliga. Right? Eller hur? Okay, let me tell you something else. Låt mig säga någonting annat. Do you know that we can be in prison without per se being behind bars? Vet du vad? Att vi kan vara i fängelse utan att vara bakom galler. Have you ever noticed there are other people, Christians included? Har du märkt att det finns andra kristna inkluderade? You're talking to them until they're blue in the face. Och du talar till dem tills de blir alldeles blå i You ansiktet. try to arm wrestle them, you try to convince them, you try to do anything possible. Vi försöker liksom bryta ner dem och övertyga dem och liksom få dem att förstå. And they don't get it. Men de fattar inte. They're not showing up. De kommer inte. They're not entering in. De kommer inte in. They're not participating. Och de deltar And inte. you know that God has a calling upon their life. Och de vet att du vet att Gud har en kallelse på sitt liv. Well, let me tell you something. Låt mig säga en sak. They're just like Peter. De är precis som Petrus. They're in prison without even knowing about it. De är i fängelse utan att de ens vet om det. They have assumed a sleeping position. De har antagit en sovande position. The attitude of nothing is going to change anyway. En attityd som att det spelar ingen roll ändå, This is- förändras inte. I'm going to accept my condition. Jag accepterar mitt tillstånd. I'm going to suffer for God. Jag ska lida för Gud. Oh God, you see me suffer? Gud, du ser hur jag lider. Guess what? Gissa vad? God is calling us Gud kallar oss to not just talk them to death. att inte bara prata dem till döds. He's calling us to pray them free. Han kallar oss att be dem fria. Pray them out of prison. Be ut dem ur fängelset. Yes.
What means don't give up on Det them. betyder ge inte upp när det gäller dem. We keep on loving them. Fortsätt att älska dem. But instead of keeping on convincing them, Och istället för att försöka övertyga dem we need to stop praying for them så måste vi börja be för dem. as if their lives are dependent